A adderat med B i kvadrat. A är 2 och B är 3. Så jag byter ut A med en 2 då. Och byter ut B med en 3 på det där sättet i kvadrat. 2 adderat med 3, det är 5. Så jag får 5 i kvadrat. Och 5 i kvadrat, det är 25.